Alltså jag började läsa först för att jag har varit intresserad av ämnet väldigt länge och sådär. Så det finns ett intresse. Och sen känner jag att det är ett bra yrke där man kan göra mycket skillnad. Man kan hjälpa andra. Dels så var det lite med avståndet till familj och sådär. Sen var en fördel också att man kunde välja inriktning mellan KBT då och psykodynamisk inriktning. Ja, först så kanske man har en föreläsning eller workshop eller så sitter man i basgruppen och har ett basgruppsmöte. Kanske så 10 till 12 ungefär. Och sen har vi väldigt mycket tid till att plugga själv. Så om det inte är corona så sitter man kanske med kurskamrater på studenthuset och pluggar mycket. Ja, det var faktiskt så från början så var jag tveksam kring PBL. Och så här om man skulle lära sig tillräckligt mycket av det och få med sig det man behövde. Men sen efterhand så har jag liksom känt att det ger väldigt mycket, just som psykolog, att få vara med om mycket gruppprocesser. Att man får bli bra på att arbeta i grupp, reflektera kring sin egen roll i en grupp. Men också att det blir socialt, att man träffar den här gruppen då en gång i veckan. Och att det också är kul att få vara aktiv själv. En sak är väl att det känns som att folk är sugna på att diskutera och prata mycket sådär, så att man har mycket dialoger med andra och reflektera mycket tillsammans. Det kan nog vara studenthuset, tror jag. Det känns väldigt fräscht och det bidrar också mycket till liksom känslan av att vara på ett universitet. Att det är väldigt fina, många olika studieplatser och sådär.